Här på Wilhelm kropp. Det här är boken. Det här är Wilhelm och han krockade i Bertilsson. Fick näsblod. Och någon fröken så kom och tröttade om och sen blev det bra till slut. Så den här videon måste ni prenumerera på. Ja, det måste ni. Och den här nyheten var väldigt bra. Om jag skulle få lov så skulle den här nyheten vara väldigt bra. Jag fick inga myggbett.